Välkomna tillbaka, Matte. Min baby är här. Hanna Nordin här, välkommen till vloggen nummer 2. Tack, tack. Vi är här i Bräcke, solen skiner, det blåser där uppe. Det är lugnt här nere. Skönt med frisk luft. Eller hur? Tjej, vi delar på 2 följare på YouTube. Det är att jag glömde mina skidor. Vi railar istället. Love you. First and only subscriber. Respect.